Nu har vi kommit till... Oj, man får inte gå här. Ja, man får gå här. Man får inte gå här. Nu har vi fått en rejäl till den här i Farsta gård. Nej, Högrens gård. Högrens gård. Högrens gård. Och vi är vid klippet. Tryckna en tumme upp. Så kanske jag filmar sen när vi är klara. Hoppas jag. Tillbaka. Då går vi vidare till Högrens gård. Högrensbadet då. Och Vilma där. Oh, det var synd att de hoppade och bygger här. Vi har målat överallt. De har varit för länge här. Många år. De var aldrig klara. De är klara om 100 år. De är klara. Folk. Kolla lite. Ja, då går vi vidare till Högrensbadet då. Här är Högrens gård. Om man har varit här så får ni inte gå dit just nu. Ja, det är en grej. Ja, vi får se. Gå till Högrensbadet då. Filma lite där. Det här blir en film om Högrensbad, lite om Högrens gård. Ombyggnad kommer jag skriva. Och Högrensbadet. Eller bara Högrens gård. Då ska jag ner dess hemsida. Om du går in och kollar lite. Här har vi också Högrens gård. Vi kan se lite här. Så har de fått bygga om här. Så att, ja. Där var Högrens gård. Jag kommer göra en film om det här. Lägg ut den på YouTube. Så att det kommer filmen till Sköndal. Kommer också på YouTube-kanal och filmen från Sköndal till... Jag klipper den här lite till också. Och har den till min... Till Farsta sjukhem. Jag kommer filma sen också. När jag åker bussen. Till Farsta sen. Efter Farsta-badet. Högrensbadet. Och bygger också och renoverar överallt. Men vi ska filma i Högrensbadet. Sen kommer jag att ta bussen tillbaka till Högrens. Farsta centrum till Farsta. Från Farsta sjukhem. Och bussen går på andra sidan. Så vi kommer gå under tunneln. Så kan man gå över gatan. Sen finns det en tunnel. Det ska vi se tunneln sen när vi kommer till Högrensbadet. Det är inte så många folk som badar här. Det är inget som trivs väder att bada i. Som det var i veckan. Här har vi mycket prästkragar också. Fullt med prästkragar. Nu kommer vi till Högrensbadet. Som ligger i Farsta. Och där på andra sidan ligger busstationen. Men vi kommer inte på gatan här. Vi kommer gå här. Nu kommer vi att filma Högrensbadet. Det är inte många som badar. Det är sånt väder att bada i. Det var när det förra veckan. Det veckan som var.
var ju mycket badare och förra helgen också. Så vi får väldigt många dagar. Det är lite spräng imorgon. Det här jobbar jag fullt. Väldigt klara. Så nu kommer vi till Hökeringsbadet. Som ligger i Stockholm. Till Hörfarsta. Nu kommer vi till Hökeringsbadet. Oj, folk badar nu fast det är kallt. Usch, jag skulle klara att bada så när det är kallt. Det är massor av Hökeringsbadet. Vi gör en superbra studio för det.